Tjena, Jon här och jag är tillbaka på Ljusmän. Och tillgång med en liten speciell video. Och som ni vet så är Pokémon Go jättepopulärt här i världen. Utom i Sverige då, för det har inte kommit ut här i Sverige och inte i några andra länder också. Men i alla fall, med hjälp av min kompis Jakob och hans storebrorsa så har jag då fått det till min mobil här. Så eftersom jag har fått slut på Pokémon-bollar. Ja, i alla fall, eftersom jag har fått slut på Pokémon-bollar så ska vi då gå till ett center och hämta lite mer bollar. Let's fucking go. Som ni ser på skärmen här nu så ser ni på kartan att vi ska gå till ett Pokémon. Jag vet inte fan vad det är, men vi ska gå dit. Men jag tänkte först att vi går till där till vänster nu då. Och hämta lite Pokémon bollar så let's fucking go. Okej, vi börjar närma oss det här jag vet inte vad det är, gym eller något sånt här. Men vi är här, oj, vi är framme. Okej. Någonstans här så kan jag göra någonting, vänta nu. Vi ska gå. Okej, jag är framme nu. Vi är framme nu. Alla kollar på mig. Okej, så nu ska jag gå in i det här stället. Torvik småbåtshamn. Okej, jag tror det är ett gym. What the fuck. Jag tror det här stället var... Det är någon som kör. Vi har en... någon ibland oss här som... också gör det här, okej. Men det finns ett... Där borta finns ett ställe. Så vi... häng med. Okej, vi är nu i gymmet och... vi har inte så mycket experience i den här. Ah, vi måste vara level 5 innan vi kan... Fuck. När man är ute och fångar Pokémon så behöver man ju energi. Så det är just det jag passar på. Det tycker jag ser trevligare ut, ja. Och sen så tycker jag att du ska smaka på vår grillbricka. Jag vågar inte, men jag vågar. Du vågar inte? Nej, jag vågar inte. Är du lite rädd? Yes. Jaha, okej. Okay. Vad är det resten av de här 10%? Tack för maten om man säger så. Varsågod. Yes, nu ska vi fortsätta vårt äventyr. Så det är liksom ett spel som får ungdomar att gå ut. Annars hade jag aldrig satt min fot utan här huset. Vi har fått i oss lite mat i magen så att säga. Så nu kan vi fortsätta. Okej, men nu är vi utanför och nu är vi då på väg bort till det här stället här. Eller, ni ser vilket jag menar. Så det är ganska långt. Så vi klipper nu. Nej, ja, så. Ja, how to get balls. Nu har vi massa bollar. Nu ska vi ta Pokémon. Så nu så kommer jag på att vi hittar inga för att man måste göra en grej först. Då ska jag då använda en grej som heter incense. Jag ska klicka på den nu. Så nu är det en liksom grej som gör så att de kommer till mig i 30 minuter. Okej, jag ska klicka på den så de kommer. Så nu i 30 minuter kommer det komma en massa Pokémon till mig, tror jag. Vad gör ni då, boys? Vi håller på att spela in, vi tar Pokémon. Ja, men du, grymt, det hörde jag om i tidningen. Ja. Ja, Pokémon Go ett spelat. Det är den här. Okej, men jag håller på att få den nu. Okej, han står precis framför mig. Okej, vi kommer han. Jag fick han. Okej, nu kör vi. En. Jag fick han. Yes. Okej, nu fick vi en till. Och jag vet inte riktigt vad jag ska göra med han, men okej. Det var en fågel. Okej, okay. Yes. Fidji heter den. Han stod den här som... Ja, alltså först den kom hit liksom. Här är ju du då, eller? Ja, det är jag. Så... För det där har blivit hur stort som helst. Ja, ja. Det är bra spel för att få ut ungdomarna. Ja, fast det är perfekt. Det är bra app så. Ja. Du kan kolla in hans YouTube-kanal. Ja, du kan ju kolla på video. Ska jag göra. Eller chill. Ja. Vad roligt det. Vad kul att se det där. Jag har hört talas om det. Hej då. Ja, hej då. Ha det bra. Big up, my man. Men i alla fall. Så, nu har vi då fått 2 stycken Pokémon och... Nu ska vi då få en till, känner jag. För att jag vill ändå ha lite Pokémon. Man vill ju inte gå utan. Level up! Level up! Wow! Let's go home, boy!
Vad jag kan göra med den leveln, det vet jag inte. Men när vi är level 5, då ska vi gå till gym. Och det tror jag det kommer vara i nästa Pokémon Go-video. Så om ni vill se mer Pokémon Go, så likea den här videon. Kommentera att ni vill se mer Pokémon Go. Och subscribe på min kanal. Så nu kör vi vidare med den här videon. Så okej. Okej, nu ska jag kasta en. Filmar du? Ja. Okej, nu har vi han. Nu har vi han. Let's go. Nej, jag missar. Nej, det blåser och så åkte den bort typ. Okej, nu. Kom igen nu. Let's go. Nej, jag kan inte kasta alltså. Kom igen nu. Yes. Jag fick han. Fast jag måste vänta tills om han kanske flyr. Han kanske flyr. Han kanske flyr. Nej, han flyr inte. Let's go homeboy. Vi får en till Pokémon in the bank, så att säga. Så nu har vi då en vad heter den? Det är en fladdermus i alla fall. Jag kan inte Zubat, men jag kan inte så mycket om Pokémon, så bli inte arga om jag inte är så bra. Så att yes. Okay, here we go. Det är en sån här ratatata. Oh my god. Fan, jag fick han. Men det står inte great, så jag kan inte. Det är inte säkert att jag får han nu. Jo, jag fick han. Där har vi en till ratatata. Och yes. Där har vi han. Come on. Pokémon! Åh! Pokémon! Vad fan gör du här? Gå härifrån! Kom här lite tillbaka! Okej. Jag fick han. Okej. Jag fick han. Okej, jag vet inte vad det är någon jävla krabba. Aldrig sett den förut. Bli inte arg på mig om ni är Pokémon-nördar, men... Hej! Har ni några kepsar? Jag jobbar ju inte i butiken. Spring! Så är det väl enkelt, allt från nyheter. Hoppas att ni tyckte om videon. Glöm inte att lämna en stor fet like. Och för mer Pokémon Go. Och vi ses imorgon med någon annan video, men tills nästa Pokémon Go-video. Hej då!